Nu är det snart den härliga tiden. Julen är på väg tillbaka. Och nu ska vi gå in och hälsa på tomten och haren som flyttade in förra året. De hade det så härligt. De satt vid bordet och pysslade och åt lite julgröt. Och ibland så var till och med Pärlan med och pysslade och åt lite gröt. Det ska bli så fint att få träffa dem igen och få höra hur de har det här i tomtestugan. Och nu är säkert tomten och haren och Pärlan jätteglada eftersom det snart är jul. Jag tror vi knackar på här. Det ska bli så spännande. Ska vi se. Vi smyger. Nej, men titta. Där ligger ju tomten och sover. Han sover. Tomten sover. Han vilar sig säkert. Så att han ska orka riktigt, riktigt mycket. Nu när det snart är jul. Tomten. Han har säkert varit lite gröt också. Ska prova att väcka honom för sig. Tomten. Tomten. Vaknar ju inte. Tomten! Okej, jag får väl säga det som han är allra, allra mest glad för. Tomten! Nu är det jul igen! Är det jul igen? Var är mina barnbyxor? Vi ska ut med barnbarnen! Barnbyxorna! Nej, tomten! Tomten! Vad är mina badbyxor? Vad ska du ha dina badbyxor till? Jag ska bada det i sommar i juli! Nej, nej, nej tomten! Nej tomten! Det är jul igen! Jul! Ja! Då går jag och lägger. Men nej, tomten! Det är ju jul igen! Du älskar ju julen! Jag orkar inte med julen i år. Men... julen! Man kan inte hoppa över julen, tomten! Det blir ingen jul i år! Jo, det blir jul varje år! Du måste vara med! Nej, nu ska jag sova. Men tomten! Tomten somnar! Yeah. Vad konstigt! Ingen hemma. Ingen hemma. Haren, nyckeln sitter i. Jag tror jag får gå in ändå. Fastän han inte kommer att öppna till mig. Alla ljusen tända. Och ligger och sover. Tänk om det hade börjat brinna här. Har inte haft någon tomte mer? Vakna! Vad är frågan då? Kan du inte ligga här och sova? Låt mig sova då. Nej men tomten! Det har väl fått jul! Och så har du gått och lagt dig med massa stearinljus brinnandes här och allt. Ja, det är klart jag måste ha ljus.
Vad är det med dig? Har du blivit helt tokig eller liksom? Elen har ju blivit så dyr. Jag måste ju ha tända ljus, begriper du väl? Men det här är ju livsfarligt. Aldrig sova med tända ljus. Och har du någon brandvarnare här? Nej, det har inte jag inte. Heller. Nej. Ja, du får gå till räddningstjänsten så får de lära dig ett och annat. Ja, så. Ja. Julen var en påska. Ja. Kanske. Kanske. Nu är det ju nu börjar vi ju tända våra ljus i våra hem ju. Och det gör vi ju självklart hemma på räddningstjänsten. Det som är viktigt är bara att vi inte glömmer ljusen hemma. Att vi släcker dem. Och vi kan ju få hjälp här och släcka ljuset idag kanske av dig. Ja, men varför inte? Ja. Jag kan ju blåsa ut det. Ja, det kan du göra. Kanon. Men det är ju lätt att glömma. Det är det. Och om ni glömmer ljusen så måste vi ha en fungerande brandvarnare hemma. Och de vill vi ju att ni testar nu under december månad. Så att de piper. Så att vi vaknar om det skulle hända något. Glöm inte att släcka ljusen. Kom ihåg det här nu. För ni vill väl sitta här på brandstationen och äta lite julmat här i julen? Det vill vi absolut. Ni vill liksom inte ut och härja med blåljus och sånt där på julafton? Nej, det vill vi inte. Släck ljusen! Vi på räddningstjänsten, Emma Boda Torsås, önskar en riktigt god jul och gott nytt år. Och hoppas vi inte syns. Snälla tomten, det är väl ändå klart att vi ska fira jul? Nej, ingen roligt längre. Det är bara jobbigt allting, jag orkar inte städa. Och jag får ont i magen, jag äter tomtegröt. Och... Nej men, och... vad har hänt med tomten? Nej, och det är bara stress och stress och elen är dyr och... Och julklappar till alla barn, jag hinner inte med. Jag tittar, jag har bara gjort 2 julklappar. Hur ska jag få till alla julklappar? Jag hinner inte med, jag vet inte vad jag ska ta med till. Jag orkar inte med det. Men tomten! Och gröten som jag har ätit i alla år. Jag har blivit så ont i magen av gröten. Varför har det blivit det? Ja, kan jag inte begripa? Kan du förklara det för mig? Har du gått och blivit deprimerad? Har du gått och blivit utbränt? Nej. Har du psykisk ohälsa eller känner du att det är någonting annat som är fel? Är du stressad kanske? Ja, jag åker. Jag vill bara gå och ta ett täcke över mig och sova. Jag åker inte med mig. Det är ingen idé att du försöker. Jag har försökt så många gånger med tomten. Men han bara ligger i soffan och sover och snarkar. Jag vet inte vad det har tagit åt tomten. Han vill ingenting nu för tiden. Vad ska vi göra? Vi kanske får fixa julen lite grann när du och jag pärlen i år. Det kanske vi som får liksom ta tag i tomten så att tomten kommer igång lite grann. Eller vad tror du? Ja, vi får försöka göra det bästa vi kan. Så här kan vi inte ha det i alla fall. Nej, vi måste se till så tomten får vila sig lite. Då måste vi. Förra året, då kom jag ju frusen ända in i själen och jag fick komma in till er och ni hjälpte mig. Det är så kallt, det är jättekallt, det är så kallt. Jag fryser, det är jättekallt ute, det är jättekallt. Hej. Jag fryser, det är jättekallt. Jag fryser så förskräckligt, du måste släppa in mig. Ja, varför inte? Här inne är det varmt och skönt. Kom in, Vecka. Ja, kom in. Härligt. Nu ska jag hjälpa dig. Nej, hur ska det gå till om du tänkt dig? Det är snart julafton. Vem säger att man måste fira jul precis på samma sätt? År efter år? Ja, kanske vi ska göra på något annat sätt när det inte passar som vanligt. Det är lika bra att strunta i alltihopa. Nej, vet du vad? Nu ska vi få dig på fötter. Nu ska jag hämta papper och penna. Och så ska vi skriva en lista med julförberedelse.
som är lagom att hinna med. Ta och skriva ner lite grejer vi ska pyssla med inför julen. Nej, ingen roligt längre. Skriv ner, Karin. Du är bra på att skriva. Baka pepparkakor. Gå Lucia. Något mer? Julklappar. Ja, julklappar. Och du, vi skulle ju kunna hjälpa tomten lite grann med de här julklapparna i år. Ja. Ja, det gör vi. Hur gör vi då, tycker du? Har du någon idé? Ja, men vi kan ju gå en second hand nu när tomten liksom känner att det är lite skralt med pengar, va? Och sen, vet du vad vi gör, Pärlan? Nej. Vi tar med oss tomten ut och till det här sträva och grillar och har lite mysigt när det är jul. Så ja. Liksom, vi får känna att vi har lite gott i livet och inte bara rulla runt i ekorrhjulet. Jag har hört att det är bra att vara ute i naturen när man är lite ledsen. Ja, det ska ju faktiskt vara kul att fira jul. Ja. Det kan det vara. Det är massa roligt vi måste göra här nu innan jul. Vi måste baka pepparkakor. Ja. Och pyssla. Ja. Ja. Och men vet du vad? Men vi får inte glömma att man måste vara försiktig. Kommer du ihåg? Förra julen. Karin och Helene på familjecentralen, de blev ju så stressade så de tyckte ju inte det var kul att fira jul. Och visst. Ja. Helene? Ja? Nu ska jag in den här julklappen också. Skynda med det nu. Jag måste ringa farmor här nu och denna, bjuda in henne här. Denna tid! Ta det lugnt, Karin. Men jag hinner ju inte. Vi ska ju... Vi har den också. Men sen måste vi åka knäcken också. Nej! Jag tycker inte det är kul att fira jul. Nej, hon svarar inte heller här nu. Vad håller hon huvudet? Jag tycker faktiskt inte det är roligt att fira jul. Det är bara jobbigt. Ska man hålla på att slå en julklapp och ge till någon som man kanske liksom verkligen vill göra av sitt hjärtas lust och så är man så himla stressad liksom. Ja, nej, det här är det. Nu ska vi köra igång med knäckkoket också. Nu måste vi få igång knäckkoket här. Och jag måste bara ringa till mormor också här för att farmor svarade inte. Nu måste jag ringa mormor. Och denna tejprulle. Som bara delar sig hela tiden. Ja, hej mormor. Du kommer ihåg att du ska vara hos oss innan klockan 3 på julafton? Nej, vi ska först hämta dem innan vi åker dit. Ska vi hämta dem? Ja, vi måste hämta. Det vi kommer överens om. Ja! Ja, men och vi måste ju hinna tillbaka hit innan Kalle Anka. Och sen så ska vi göra maten. Jag vill inte detta! Paus här. Jag ringer sen. Jag tycker inte det här är kul att fira jul så här. Jag tycker inte det känns bra alls. Nej. Här skulle vi ha det mysigt och trevligt och allting. Ja. Och så är det bara bråkigt och tråkigt. Hur kan vi bli så här varje år? Vi säger ju att vi ska ta det lugnt varje år. Och vi ska spela bingolott och puppesitta kvällen. Men det är alltid kaos. Varför kan vi aldrig vara ute i god tid? Ja, jag torkar väl upp det här i alla fall nu. Ja, vi hämtar lite mer glögg. Hade vi någon glögg eller var den slut? Nej, det var nog det sista kanske. Jag vet inte. Vi får gå och handla mer då om vi ska ha glögg. Nu räknar vi baklänges. Nu kommer Pärlan här också. Hej Pärlan! Herregud, vad håller ni på med egentligen? Som stress! Bara stress och stress och stress! Men kommer du och hälsa på mig också? Oh. Vad gör ni? Jag kan inte sova i det här oväsendet! Ja, Pärlan, det är så här varmt. Jo! men du är ju duktig på att ta det lugnt. Ja, vad ska man stressa för? Nej, det är ju sant. Du vet, Pärlan, vi har ju liksom lite olika saker vi donar med nu när det blir jul. Och så vill man att allting ska vara klart julafton. Och så vill man ha så mycket saker som ska bli färdigt. Och så blir man bara stressad och ledsen. Och det blir bara fel allting. Ja. Ingenting blir bättre av att man stressar. Nej, faktiskt inte. Nej, när ska ni lära er egentligen? Sluta stressa, jag har ju sagt det till er så många gånger. Ja, jag vet Pärla.
Du är duktig på det där med att inte stressa. Du kan gå och lägga dig och sova precis hur som helst och vad som helst och när som helst. Ja, och det är så skönt! Ja, jag vet det. Vi vill ju liksom ha den här julefriden. För du vet Pelle, häromdagen, kommer du ihåg Pelle när vi satt och drack glögg tillsammans? Ja, det kommer jag ihåg. Och det var mysigt. Då var det lugn och ro här i huset. Ja, då var det rätt så. Jag ska faktiskt gå och titta om vi inte har lite mer glögg. Ja. Och lite pepparkakor. Ja. Här kommer jag med glögg till allihopa. Ja. Utifrån kylskåpet. Ja. Var är pepparkakor? Glögg ska det vara. Glögg ska det vara. Var har vi pepparkaksdrycken någonstans då? Ja, den står nog i fönstret. Nu ser vi slängt pepparkakorna i fönsterkammen, Pallan. Ja, ni är helt tokiga. Ni blir så tokiga när ni stressar omkring. Sluta upp med det. Nu tar vi det lite lugnt istället, Jobbi. Det gör vi. Nu ska vi se. Pärlen, vill du ha en pepparkaka? Ja, tack. Jag kan ta det. Jag kan stoppa in den till dig. Varsågod. Du har ju så mycket att göra, eller? Mm. Du har kommit ner i friden nu, kan jag? Vad skönt. Jag känner också att jag börjar landa lite grann nu, faktiskt. Skön. Och stressa ner. Koppla av. Och glögg och pepparkaka är inte dåligt. Du känner lite julefrid. Och meningen med julen, börja lägga sig nu, julelugnet. Ja, det är liksom, det var ett andetag. Och en liten klok katt. Ja, det är så mysigt när ni är lugna här. Pärla, ska du smaka lite? Gott. Du är också här till lägga. Ja, jag tar lite. Du kan smaka pärla. Skål. Skål. God jul. Och god lugn jul. God lugn jul. Det är det. God jul lugn. Ta det lite lugnt och god lugn jul till er. Vi ska gå och ha lite mysigt tillsammans. Hej hej! Hej! Karameller, alltså en julklappa, pepparkakor, och vi kan så här göra snöänglar i snö, och sen ska vi koka risgrönska, ha det så mycket roligt att göra när det är jul. Det är nästan så dagarna räcker till detta liksom. Nej, jag orkar inte en jul till dig, pyssla. Kan du hålla här? Kan du hålla här, tomten? Ja, ska jag hålla åt dig? Ja, titta vad jag har gjort. Jag har just en helt underbar smällkaramell. Ja. Men vi ska klistra på den här också. Jag kan inte det här. Kan du hjälpa mig här lite? Ja, ska jag hjälpa till här? Ja, hjälp mig lite. Ja, får vi göra det då? Ja. Hur ska det vara nu då? Ja, men sådär som det brukar vara på en smällkaramell. Det är en Lucia smällkaramell är det här, vet du. Den här ska sitta där på oss. Kan du knyta fast den här och hjälpa mig med det här lite grann? Jag hjälper dig. Kommer du ihåg hur man brukar göra? Nej, du får nog hjälpa mig lite här faktiskt. Jag kommer inte riktigt ihåg. Kan du hjälpa mig? Jag tycker du är jättebra på det här, tycker jag. Tycker du det? Ja. Tycker du? Ja, men det tycker jag. Det är ju så här vi brukar göra. Det var roligt. Åh, vad är allting som får nu här igen? Jag tror ni hade glömt bort det här. Åh, tomten. Vad roligt. Ja, det blir ju jättebra. Ja, visst är det det. Jag tror det. Härligt! Åh, så kul det var! Ja. Åh, så fint det har gjort också! Ja, det var roligt! Ska du följa med mig ut och ska jag visa dig några roliga juliga skutt som jag kan då? Har du lärt dig nya skutt? Ja, häng med! Så kan vi gå ut och visa skutten! Ja, det var faktiskt länge sedan jag var ute faktiskt. Jag kan humöret blir bättre när man har på sig också, vet du. Så varför inte hänga med en liten sväng? Jag kan behöva lite luft i skägget. Det var länge sedan. Skynda dig! Jag kommer inte ut! Jag måste hoppa! Ja. Hoppa, hoppa, hoppa.
på ett ben. Nu är din tur. Kom igen, kom igen. Nu är din tur. Får jag se, hur gjorde du nu då? Ett ben. Har du lärt dig det nu? Ja, det har jag lärt mig. Jättebra! Give me five! Ja! Nu börjar det bli så vanligt igen. Ett hopp till. Må lite bättre igen. Nu ska vi smyga in här och se. Jag ska få lära mig hur man gör pepparkaksdeg. Häng med här så ska ni få se. Tjena, tjena. Hej! Ska du lära mig att göra pepparkaksdeg nu? Vill du det, Palla? Ja! Ja, då ska du få lära dig ett hejdundrande bra recept här idag. Och jag vill smaka med sen. Det är klart du kan få smaka. Ja, vad behövs? Ja, vi börjar med att ta 300 gram mjukt smör. Sen så ska vi hälla på 3 deciliter socker. Sen ska vi ha 1 deciliter sirap. Och då har jag trickspärlan, hur man får ur sirapen lite lättare ur decilitermåttet. Man tar sån här vanlig rapsolja. Och så kör man liksom bara runt det lite grann så här i decilitermåttet. Varför det? Då lossnar sirapen mycket bättre. Har vi sirapen här i pärlan? Ja, får vi se det här trickset nu då? Dadadam, bam, bam, tada! Kolla! Det åker ut jättelätt härifrån liksom. Ser du? Nämen. Mm. Fiffigt. Det var fiffigt. Mm-hmm. Det är fiffigt är det. Det ska jag berätta för tomten och haren. Det tycker jag. Ja. Så den där tricks är bra i det stöket liksom. Sen ska vi röra runt det här nu. Så nu är det ett väldant, väldant blandande och rörande. Okay. Och vi blandar. Har du sett ett annat fiffigt trickspällen vad jag har gjort? Nej. Ser du vad jag har den här bunken på för någonting? Ja, en trasa. Ja, lägger man en disktrasa under bunkarna så ligger de still. Och slipper man arbeta så himla mycket liksom. Ja, är du trött nu Karin? Du har vevat jättelänge nu. Jag tycker det känns lite tungt här. Och nu ska vi i 2 deciliter vatten. Så då häller vi bara på det så här. Och nu Perdan, nu kommer det bli en riktig blandning geggamoja konkarong här. Om man ska baka pepparkakor hemma, om man vill göra sin egen deg, då får man göra degen någon dag innan. Oh. För den måste liksom ligga och vila lite grann. Oh. Så är det. Nu, Kallan, nu är det dags för något som jag tror du tycker är lite spännande. Wow. Här, en massa goda kryddor. Vill du lukta, Pallan? Ja. Nu vill jag lukta. Ja, då ska du få lukta. Lukta här först i den lilla ljusgula. Oj, vad är det för något? Det är ingefära. Ja. Mm. Och nästa. Det luktar gott. Ja, känner du igen den kryddan kanske? Ja, tomtegröten! Ja, det är kanel är det. Ja. Och sen tar vi nästa. Den är lite mer mörkbrun. Nej, jag känner inte igen den. Det är nejlika är det. Ja. Och sen finns det en fjärde. Den luktar gott! Mm.
Det är nästan så det luktar lite semle, va? Åh. Ja, det är kardemumma. Åh, kardemumma luktar mumma. Ja, och sen finns det en femte vit liten pyts också. Vad var det? Ja, det är ingen krydda. Nej. Det är bikarbonat. Det är för att pepparkakorna ska bli lite spröda och så, vet du. Åh. Mm. Nu ska vi hälla i alla de här kryddorna. I med kryddorna. Yes. Då börjar vi med att hälla i en matsked ingefära. Två matskedar kanel. En matsked malen nejlika. Två teskedar kardemumma. Så rör vi kryddorna först då, va? Så går han. Blanda, blanda. Nu blir det ännu bättre. Sörja här. Det blir brunt nu. Mm. Himla gott det luktar. Oh. Och sen tar vi bikarbonaten också. Den som gör så att pepparkakorna blir lite spröda. Oh. Som blandat i alltihopa. Och nu ska vi gå över till mjölet. Totalt ska det vara i 15 deciliter. Men för att de här pepparkakorna ska bli goda så kan jag avslöja för er. 14 deciliter är perfekt. Och den andra decilitern, den ska vi ha när vi ska baka ut pepparkakorna. Ja. Så då tar vi lite mjöl i taget. Jättemycket mjöl! Ja, fast inte allt på en gång. Nej. Och sen så rör vi runt. Och det åker ut på sidorna, Karin. Ja, jag hade lite bråttom där, va? Till. Det snöar. Ja, det snöar här. Pärlan gör det faktiskt lite. Se, det snöar. Vad roligt. Hör då. Du är inte i det sista där nu. Jag ska ha lite till ska jag ha i. Nu är det sista. Ja. Man kan hålla på här och jag ser hur mycket mjöl som helst. Men det ska vara lite lössteg det här liksom. Så är vi nöjda med den här degen nu. Nu har allt mjölet blivit inarbetat. Den är väldigt kletig. Ska du ha ett trix till nu då, Pärlan? Ja, trixa på. Nu, och så bara låter man det stå så här så blir det ju bara en enda stor klump liksom. Och det kan ju vara lite jobbigt. Och liksom fixa till den här degen så att den här kan ligga och vila lite grann här nu, Pärlan. Ja. Då kan man dela upp degen i två olika, ungefär lika stora mängder. Bara lägger vi så här lite grann, va? Sen tar vi gladpacket. Rulla ihop. Så det blir liksom som en liten korv. Tryck ihop lite grann så. Och sen rullar vi lite. Så. Vilken korv det blev! Mm. Och så kan man bara lägga in den här kylskåpet. Så kan den ligga och vila. Och sen när man ska baka kan man liksom skära lite lagom bitar. För det är inte alltid man vill baka 300 pepparkakor. Ibland passar det att baka en plåt i bandpåse. Kanske baka sådär. Ett par stycken plåtar liksom. Ja. Mm. Bra. Får vi se om de här blir goda så vi kan smaka dem fram med Lucia, Pärlan. Det tror jag. Ja. Ja. Hej så länge, Pärlan. Hej då. Hej då. Förut och sen lämnar de in det här så kan man en annan person köpa sakerna som är jättefina många gånger, syns inte att de använder och då sparar man ju på miljön och så här så att man återanvänder saker gång på gång, det är toppen. Och de pengarna som kommer in då när det säljs, de pengarna får andra nytta utav. Aha. För de skänks till behövande, de pengarna. Precis. Ja. Oj, det är ju
Jättebra, ja, Mona och Margareta. Ja, det är jättebra. Jättebra. Nu skänker vi jättemycket till Ukraina där det är krig. Ja. Och så barnen där nere kanske också kan få mat och lite värme och lite julklappar. Det är jättesynd om dem ju. Ja, det är det absolut verkligen. Vi förstår nog inte riktigt hur synd det är om dem. Och då hjälper det ju dem. Ja, det gör vi. Vad bra. Och så om man handlar saker här då, så kostar det inte så mycket. Och så blir det bra för miljön också. Ja. Oj, och man hjälper andra. Det är ju jättebra. Precis, precis. Ja. Och när det inte kostar så mycket så kan man kanske köpa två saker istället för att annars man köper bara en sak. Precis, ja. Jättebra. Ja. Vet du vad? Snart kommer tomten och haren hit. De ska titta på julklappar här. Det finns jättemånga fina julklappar. Så ni får stanna länge då. Jättebra. Och det finns varma stickade tröjor och mössor och sockar som man behöver på vintern. Och sen finns det gosedjur och leksaker och sånt också. Vad roligt. Leksaker, de ska jag titta på sen. Gör det. Gör det. Tack så jättemycket Mona och Margareta. Tack. Nu ska jag kolla på leksakerna. Gör det. Hej då. Oj, vi ska inte höra korset idag. Var är tomten? Tomten, kom! Skynda dig! Vi ska hitta på julklappa. Det här var röda korset. Gå in här. Här finns det julklappa. Årets julklapp i år är ju en hemstickad tröja. Och de här är alldeles nya hemstickade. Och man kan köpa den jättebilligt. Just den här röda kostar 60 kronor. Sen har vi mössor och vantar. Och som sagt, vår årets julklapp, det är hemstickat. Åh, så mycket gött det var här. Oj. Har ni sett här? Hur kan man, tjej vad mycket böcker, hur kan man fylla, man får köpa sån, man får en sån här kasse 100 kronor som de har sytt här i butiken och så får man fylla den med så mycket böcker man bara orkar för 100 kronor. Det är jättebra det, ja. Och nya gardiner måste vi ha också. Tomte, vad tror du om det här? Kan det här passa hemma i stugan? Jag är inte så mycket förutigt, ja. De här är lite volang kanske istället. Det är för mycket blommor på dem tycker jag. Men de här, då titta här, lite värmande, lite fina hjärtan och sånt här. Lite mer rött vill jag ha. Ännu mer rött. Men de här finns så många att välja på. De här. Ja, den tar vi. Den tar vi. Yeah. Den tar vi. Oj, vad mycket granna saker. Och det är jättebilligt här. Haren, kom. Kom. Har ni hittat någonting som vi skulle kunna handla? Det är så med saker. Kom, skynda dig här nu. Jag skyndar mig, jag kommer. Så mycket saker det var här idag. Titta här, Sjöngaren. Så mycket fina grejer. Ja. Titta, får du se vad fina tomtar och grejer det är. Kanske en ny adventsljusstake, tomte? Ja, precis. Titta här. En sån här kan jag kunna ha. Den här kan jag ha. Vill du se en hare? Oj. Se på mig. Jag är nästan som en stjärna för en dag. Också. Så mycket att välja på. En del är nästan inte använda. Och till billiga priser. Oj, nu ramlade någonting här. Men alltså, kolla in. 3 barnplagg, 10 kronor. Hur billigt är det inte, va? Och kolla här hur många leksaker. Det finns ju jättemycket spännande här. Jag vill ha
är meningen med julen? Ja, för mig är meningen med julen att vi firar Jesu födelse. Och man går i kyrkan på julafton kanske och juldagen. Och kanske man går och sjunger julsånger på annandag jul. Det finns mycket att fira i kyrkorna. Och sen är det ju gemenskapen med släkt och vänner och barn och barnbarn. Det är jul för mig. Alla som man känner, ja. Alla som man känner och äta lite gott och så här. Det tycker jag också är viktigt. Och mycket viktigt att man just vet varför vi firar jul. Att det är Jesu födelse. Och att det är viktigt att veta. Och att ja, man är rädd om varandra och försöker göra det så gott för varandra. Och att man inte glömmer de som kanske är ensamma och har det svårt. Och, utan att vi försöker hjälpa till och skänka en tanke till dem också. Det finns många ensamma. Ja. Ja, det är synd om dem. Ja, det behövs så lite egentligen. Ja. Men för många så är det väldigt viktigt. Ja. Jättebra. Ja, tack så mycket. Ja, tack. Hej, välkomna in i pysselateljén. Nu ska jag pyssla lite. Och vet ni vad? Jag ska pyssla en jättefin sak som haren ska få i julklapp. Men, shh! Ni får inte säga någonting till haren. Haren får inte veta om det. Så ni får vara tysta. Shh! Till mitt hemliga pyssel behöver jag en sån här toarulle och färg, paljetter och lite fint silkespapper och sax och klister. Jag har börjat måla toarullen. Den ska jag måla färdigt nu. Måla, måla! Nu är den färdigmålad. Och den blev grå. Samma färg som på min fina päls. Helen, du måste komma och torka bort färgen på bordet här så jag kan fortsätta pyssla. Ja, jag kommer. Nej, men oj vad du har kladdat här, Pärla. Ja, jag vet det. Det blir kladdigt när man målar. Ja, vi får ställa undan den här rullen du har gjort här så den får stå och torka. Så torkar vi bort det här. Ja, det är jättekladdigt, Helen. Ja, jag märker det. Men vi kanske ska torka lite tott också så du kan fortsätta pyssla. Tack, Helene. Så, nu har rullen torkat och nu ska jag klippa till lite fin silkespapper här i lila. Klippa. Det är lite svårt att klippa. Man kan behöva hjälp av vuxen när man ska klippa. Men jag ska nog klara det här själv, tror jag. Klippa. Kolla, jag kunde ha klippt till en liten fin bit här nu. Kunde jag helt själv faktiskt. Och nu ska jag ta klister och klistra på den på rullen. Titta, nu har jag klistrat på den. Är det någon som kan gissa än vad det ska bli? Jag behöver paljetter också till det här pysslet nu. Oj, många fina. Så fint det blir. Nu börjar ni väl ändå kunna gissa. Det måste ni väl kunna se vad detta ska bli. Nu har jag satt på ögon och näsa och mun också. Ser ni nu vad det är för någonting? Men det fattas ju någonting. Vad är det som fattas? Nu vet jag öronen. Nu är den helt färdig. Kan ni se vad det blev för någonting? Det är ju jag. Det är Pärlan. Ja, jag ska ge den till haren i julklapp. Jag tycker den blev jättebra. Hallå, lilla Pärlan. Vad fin du blev, lilla Pärlan. Men kom ihåg, det är en hemlis. Haren får inte veta någonting än. Så man måste vara tyst. Shh. Fast jag vet inte om jag kan vara tyst ens. Men det måste jag vara. Thank you.
Hej! Idag är vi i församlingshemmet i Emmaboda och vi ska prata lite med Helena. Hon ska berätta lite om krubban som står här borta på ett bord och den är jag jättenyfiken på. Här, här står jag med Helena nu. Hej Helena! Hej Pellan! Vad jobbar du med här då? Jag är präst här i Emmaboda kyrka och Emmaboda pastorat. Åh, präst? Mhm. Åh, vad spännande. Det är ett roligt jobb. Det är jätteroligt. Det är väldigt, väldigt olika vad man gör på en dag kan jag säga. Jaha. Till exempel vad då? Idag har vi haft julvandring för barnen i årskurs 1 och årskurs 4 i Emmaboda kommun. Upp och haft julvandring med dem i kyrkan. Spännande, det låter. Jätteroligt. Oj, jag var inne i kyrkan förra året. Mm. Pratade med Linda då. Ja, det gjorde du. Om julmatkassen. Ja. Ja. Och jättefint i kyrkan var det. Och det är jättefint nu också. Men du, Lena, du som är präst, kan inte du förklara för mig vad som är meningen med julen? Jag skulle säga att meningen med julen, det är att få samlas tillsammans. Och det började ju för väldigt länge sedan. För många, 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 många år sedan när Jesus föddes. Det är därför vi firar jul. Och vi firar ju egentligen hans födelsedag. Men det är ju väldigt speciellt för att vi ger ju inte julklappar till Jesus. Utan vi ger ju presenter till varandra istället. Ja, vi får julklappar och ger till varandra ju. Ja, sen behöver det ju inte vara något speciellt som man ger till varandra. Nej, jag brukar göra egna. Och huvudsaken tycker jag det är att man får samlas och får en fin stund tillsammans. Ja, det är mysigt. Mm. Det spelar ingen roll om man har rullat köttbullar själv eller om man har köpt mammas gans på Ica, eller hur? Nej, det spelar ingen roll. De är goda med alla köttbullar. Ja, precis. Mm. Men du Helena, mm, kan inte du visa mig krubban nu då? Ja, jättegärna. Ja, kom, kom. Det som vi har här framför oss på Erland, det är en julkrubba. Så framför korset i mitten, där har vi det lilla, lilla Jesusbarnet. Åh, liten han är. Ja, visst är han. Vad fin. Och sen är det Maria och Josef. För Jesusbarnet föddes ju så la han i en krubba. Och en krubba för någon? Det är en sån där som alla djuren äter ur. Det är därför det är så många djur runt omkring. Jaha. Ofta ser man såna i ett stall om man har varit i en sån någon gång. Ja, just det. Det kan man se. Och det brukar vi berätta om på julafton. Och det är det vi berättar om för barnen nu när vi har haft julvandringar. Ja, men vad är det för andra gubbar här då? Längst bort så är det några fåraherdar. För de var de första som fick höra talas om att Jesusbarnet hade fötts. Det kom en massa änglar till dem. Och hela himlen lyste upp. Det måste ha varit väldigt läskigt. Oj. Och så fick de höra att Jesusbarnet skulle ligga i en krubba. Och så gick de in och så hittade de Jesusbarnet och så berättade de för Josef och Maria vad de hade fått höra om. Vilken tur att de hittade honom då. Ja. När de letade efter honom. Men det löser ju en jättestor stjärna på himlen. Det är därför som vi har adventsstjärnor. Jaha. Mm. Och sen de här andra gubbarna, det är ju lite, lite lurigt för de kommer ju inte först efter julafton. I januari finns det något som heter 13-dagen. Ja. Och det firar vi för att de här gubbarna som vi kallar för de tre vise männen. Ja, det är de som står här bredvid mig va? Ja, precis. Det är de som står bredvid dig. Ja. De kommer till Jesusbarnet och det är de som ger honom presenter. De ger honom guld, rökelse och myrra. Vad är myrra för något? Ja, det är många som frågar vad myrra är för någonting. Det är som en väldoftande olja som man hade. Lite som parfym idag, fast mycket, mycket, mycket dyrbarare. Jaha. Mm. Men kom de inte från 13-dagen? Ja, de kom 13 dagar efter att han är fötts. Det är därför det heter 13-dagen. Gick de vilse då eller varför kom de så sent? Nej, de åkte jättelångt bort ifrån. Ja. Mm. Så de åkte från länder långt, långt bort och då hade de läst i en bok att det skulle födas Messias kallades det. Det var den som skulle rädda och hjälpa alla människor. Åkte de tåg eller? Ofta så säger vi att de reste med kameler. Kameler? Ja, men vi vet ju inte egentligen hur det var. Nej. Förmodligen så gick de, för tåg fanns ju inte då. Nej. Det här var år 0. Så det är ju jättelänge sedan. Typ 2022 år sedan. Oj, jättelänge sedan. Ja, det är jättelänge sedan. Och då fanns det kanske inga tåg. Nej, det fanns inga tåg och inga bilar. Nej.
Och ibland, nu har vi har ofta kameler i våra julkrubbor. Ja. I andra julkrubbor då kan de ha elefanter eller andra djur som man trodde att de reste ja, på. Ja, ja. Så det är lite olika vilket land du tittar på en krubba i. Ja. Vadå, jättefin julkrubba, Helena. Ja, visst är det. Vad snällt att du ville visa den för mig. Ja, men det var jättetrevligt att få visa den för dig. Ja. Tack. Ja, bra. Tack så mycket. Tack för att du ville komma, Perla. Tack. Hej då. Hej då. Jag glömde ju att visa min tröja. Åh, får vi se? Tidin. Wow! Det blinkar lampor i tröjan. Ja, det blinkar jättemycket. Wow, det så vill jag också ha. Ja, det finns. Oh. Hej, jag heter Max. Jag jobbar som fritidssamordnare här på Emmaboda kommun. Och just nu befinner vi oss på Sträva aktivitetsområde som är ett tätortsnära område nära Emmaboda. Så ni kan lätt ta cykeln och cykla hit. Det tar bara 3-4-5 minuter och sen är ni på plats. Ja, det ni ser här nu så ser ni olika vandringsleder som vi håller på att göra i ordning här i Strävaområdet. Och sen här nu på den här bilden så ser ni olika cykelslingor som man har tagit fram. Till exempel rävslingan. Den är jättebra för er som har precis börjat cykla och vill testa på det här. Och lite längre upp de här bilderna där ser ni att föreningen, orienteringsklubben, som man håller på att bygga en jättestor bro som är 70 meter lång. Helt fantastiskt arbete. Kommer ni ihåg den där fina pulkabacken jag pratade om? Nu kan ni se den här. Visst är den bra? Visst blir man sugen på att åka pulka på den här? Här på Strävaområdet så finns det olika grillplatser och just nu befinner vi oss här i en grillplats. Och vet ni vad? Jag väntar faktiskt besök just nu. Det är tomten, det är haren och det är pärlan som ska komma hit. Så det är dags att fixa en brasa så att vi kan grilla lite skumtomta. Okej, nu ska vi se om vi kan få lite eld innan tomten, haren och pärlan kommer, okej? Jag vet inte vad man kan ha med sig också. Lite glögg, det är alltid bra för just nu är det lite kyligt ute. Det är jättebra att ta med sig lite varma drycker, kanske varm O'boy, varm te och lite kaffe. Det kan ju vara trevligt. Nu kommer mina gäster. Det kommer haren och det kommer tomten. Se, pärlan är med också. Här just nu, men vet ni vad? Ni kan ju låna mitt liggunderlag. Ja, får vi göra det? Jajamän. Oj, det vill vi åka. Ha den. Och tomten. Ja, vi tar en litet glid på pulkabacken här. Ska jag åka i den? Det kommer gå jättefort, kommer det göra ju. Går det? Ja, det är klart du ska höra den där tomten. Vi får väl se hur det går då. Undrar hur detta ska gå. Kommer tomten och haren hela vägen upp? Snart är de framme. Nu åker vi snart! Woho! Sträva! Here we go!
Med den här backen. Ja, jag vet och inte. Jag vet. Det måste vara fler som kommer hit och åker pulka. Så att det liksom blir lite uppåkt. Och så att det blir lite bra fart. Vad är det? Jag vill åka! Jag vill åka! Skynda, skynda! Det var ju inte konstigt att det inte funkade att åka där. Alla går ju där. Tror du det går bättre här? Ja, men vi var ju helt fel. Det är här man ska åka. Jag undrar om detta går. Ja, men vi får prova. Nu provar vi. Man får inte ge sig. Jag vill åka. Ja, nu kör vi. Åka. Upp med benen. Skynda på, skynda på. Det går inte. Ja, nu har ni försökt åka pulka ett antal gånger. Ja, och det var ju lite svårt när det är så här kallt idag. Och det... Det gick jättedåligt, hörru! Jag tycker det gick inte alls bra! Nej, men jag tror ändå ni hade roligt ändå, det tror jag. Det hade vi verkligen. Men vi får komma hit en annan dag när det är fler barn och föräldrar som har varit och åkt här, tror jag. Jag tyckte då ändå att haren och tomten kunde ha jobbat lite mer så jag hade fått åka. Men hallå, Pärlan! Jag har hoppat upp för hela backen! Det rör jag om du kan. Ja. Jag åkte upp i tomtens vagn, jag. Jag behövde inte gå själv. Men vet ni vad? Nu är det dags för lite skumtomta. Ja! Jag vill ha! Och ni ser ju elden liksom. Nu har du bildat lite glöd. Inte i elden. Nej. För då smakar det inte gott sen, kan jag säga. Men om du kommer nära glöden så ser du att den börjar. Gör du den färg. Till mig, Håren? Ja, du kan få den här färgen kan du få mig. Och vad mysigt det här var. Ja, jättemysigt. Varmt och gott. Vi värmen och har det jättemysigt. Ja. Det var mysigt det här. Ja, det var mysigt. Väldigt mysigt var det faktiskt. Men den där pulkabacken, den ger jag mig inte på fler gånger. Nej, det här var ju gott. Får smaka på den? Ja, färdiga! Okay. Mm. Oj, oj, oj! Det var gott! Det var gott! Detta är en delikatess alltså. Det här var ju roligt, Haren! Ja, det var jättemysigt verkligen. Ja, det var väldigt roligt. Och gott med de här skumtomtarna, det var gott tycker jag. Vad tyckte du om det, Pärlan då? Jättegott med skumtomtarna. Jag vill åka hit fler gånger. Jag tänker säga till Karin och Helene att vi ska åka hit. Och det får ni göra. Jag vill säga tack så jättemycket att jag fick vara med idag. Tack så jättemycket, Pärlan, tomten och haren. Det var jättetrevligt att träffa er. Och jag hoppas att barnen med sina föräldrar ska komma till Drävaområdet. Och jag hoppas vi ses till våren, för då ska vi fixa en jättetrevlig utflyktsdag här. Där vi kan visa alla aktiviteter som finns här på Strävaområdet. Hoppas vi ses! Nu ska vi gå in i kyrkan här. Ska ni följa med? Vi ska träffa Linda här inne som ska berätta om en spännande sak. Ja, går vi in och tittar här, Pärlan. Ja, är du med nu då, Pärlan? Då går vi in här och tittar i den här stora fina kyrkan. Ja, häng med. Kom nu. Är ni med? Kom här. Linda! Linda! Hej Linda! Hej Pärlan! Hej! Hej! Jag ville komma hit idag. Helene sa att vi skulle gå hit och hälsa på. För du skulle berätta om en speciell sak här idag. Ja, det är så att jag jobbar som diakoniassistent. Mm. Konstigt ord det där. Men det handlar om att ge stöd åt dem som behöver. Det är inte alla som har möjlighet kanske att köpa det här extra till jul. Man vill ha lite julmat och så kanske. Ja, det vill man ha. Julmat är gott. Ja, visst är det. Mm. Och
vi vill gärna hjälpa och stödja de som behöver det. Och då kan vi ge dem en matkasse med julmat. Oj, får de den gratis då? Ja, det får de. Och det är flera, det är inte bara vi här i kyrkan utan det är andra också som är med och hjälper till och ger pengar till det. Det är många som samlar pengar. Hur gör man då om man vill ha en sån kasse? Då får man ringa till mig och höra av sig. Eller man kan skicka ett mejl eller sådär. Och sen så har vi ett litet samtal och så. Och så får vi se, men det är ju inte säkert att man tycker om all julmat och sådär, så får man säga om det är någonting man inte tycker om eller så. Det är så att man får den maten man vill ha. Någon kanske bara vill ha spaghetti kanske? Ja, och då går det bra, naturligtvis. Men i alla fall, vad är det för en lapp här? Jag kan inte läsa. Nej, precis. Det här jag har satt upp den, det är som en affisch. Och det är julmatkassen. Till dig som har det svårt att få ihop det kring jul så erbjuder Svenska kyrkan i samarbete med andra sponsorer i Emmaboda en julmatkasse. Ja, och där står ditt telefonnummer också då? Ja, 076-760-3154. Ja. När måste man ringa då? Ja, gärna så fort som möjligt här. Vi kommer dela ut det dagarna före julafton. Så fort som möjligt. Och är det så att man känner att denna julen så kan inte ha någon annan mat än den vanliga maten kanske eller så. Då kan man ringa till oss. Det kan vara liksom vem som egentligen. Det kan vara barnfamiljer och det kan vara äldre och det kan vara om man är ensam och har det svårt. Eller om någonting har hänt som gör att man inte har pengar till att köpa julmat. Det är ju jättebra. Ja. Vilken möjlighet. Ja. Jättebra. Så då kan man höra av sig. Ja, det var jättebra faktiskt. Toppenbra. Då kan alla få mat i alla fall. Ja. Vi tycker det. Det är en fin högtid i julen. Och då vill vi att alla ska känna att det är lite speciellt och så. Precis. Så att. Och det här var ju jättebra, Linda. Ja. Att man får komma och få julmat här. Ja, visst. Men du vet, kyrkan finns ju här dels i jul men även andra tider också på året och så. Mm. Och som plats här, man kan komma hit för gemenskap. Och det kan vara här i jul, man vill ha lite julstämning eller om man är lite ensam eller sådär. Så har vi olika gudstjänster och sammankomster i de olika kyrkorna här i Emmaboda. I de andra orterna också. Så kan man komma och få lite gemenskap och värme och sådär. Och träffa andra då? Träffa andra, ja, precis. Vad roligt. Det kan man behöva ibland. Ja, det kan man faktiskt. Vet du vad? Haren har faktiskt flyttat in till oss. Haren var så ensam och frusen och ledsen. Frusen där in i själen. Gjorde han? Ja. Han flyttat in hos oss nu. Nej, men vad fint att han fick komma till er. Jättebra. Ja. Vi har jätteroligt tillsammans, Haren och jag. Ja, men det är det man har. Leker och busar. Och det är så fint att man hjälps åt. Vad gör det? Vi drog tomten i skägget en gång. Nej. Jo, när han var så. Vi drog han i skägget. Jaha. Han vaknade inte i alla fall. Nej, men vad mysigt då. Ja. Men Pärlan, om du känner det så kan du ta med Haren och komma till kyrkan här i jul och nyår om du vill det. Det är sånger och det är mycket ljus tända och sådär. Jag kan sjunga. Du kan det, ja. Mm. Ja, det vore jättefint att se det här. Ja. Ja, du är välkommen. Ja. Lucia, Santa Lucia. Tip tap, tip tap, tippe tippe tip tap, tip tip tap. Lusselelle, lusselelle, elva nätter för jul. Jag vet inte om det gick så bra.
Men nu ska ni få se ett proffsigt Lucia-tåg. Ha! Häng med! Ha! Idag är den 13 december och det är Lucia-dagen. Och nu blir det Lucia-tåg här på öppna förskolan. Ute är mörkt och kallt, men inne i husen lyser nu överallt de tända ljusen. Det kommer någon där, jag vet nog vem det är. Sankta Lucia, Sankta Lucia. Underlägg som han kan ha och ställa sin karott på till julgröten, ni vet. Och få ta lite mer färg. Det här är sån här porslinsfärg. En dyr färg. Vad har de sagt här på familjecentralen? Man får ta en liten
klick om det vill komma ut någonting här. Där kom det. Ska jag göra lite så här grönt, för det är fint. När det är jul och tomten kanske har en julgran. Så då gör jag lite gröna prickar så här. Jag undrar om han kan komma gissa vad han ska få för någonting i julklapp. Ha? Jag undrar det. Han tror det är så här morötter för mig eller någonting annat. Men nej, det är det inte. Det är någonting som passar tomten jättebra. Inte han ska ställa all sin gröt bara på bordet. Så. Nu ska jag göra något annat. Nu ska jag måla ett hjärta. Förra julen så då kände jag mig väldigt, väldigt ensam. Och jag hade varit ute och jag frös ända in i själen. Och då knackade jag på hemma hos tomten och hos Pärlan var det. Och då fick jag lov att komma in. Man kan säga att de nästan blev som mitt familjehem. Och sen har jag bara hängt med dem och bott kvar. Och vi har det så mysigt och trevligt. Och nu vill jag liksom ge tillbaka lite kärlek som jag har fått av dem. Så därför målar jag ett hjärta här. Jaha. Mm. Den är kanske klar nu. Ja, jag tror det faktiskt. Och nu ska den här in i ugnen. 160 grader i 30 minuter. Och det är för att färgen ska stelna. Så ifall tomten spiller lite gröt på det här, då kan den bara torka av det. Eller om det är väldigt kladdigt kan man till och med ta lite vanligt diskmedel på. Och ändå sitter färgen kvar. Sen när den är klar, då ska man ta sådana här små filttassar. Så ska man liksom sätta dem här på baksidan. Så att man inte repar bordet. Om du också är sugen på att köra en sån här, så kan du komma till familjecentralen. Då kan både barn och vuxna göra sig varsin sån här fin liten kakelplatta till någon som du känner eller någon du tycker om. Fritidspedagog på Grundalsskolan i Kalmar. Jag är rock'n'roller i banden Berglund och Stödorkestern. För mig är julen en stund, en tid av närhet, värme, glädje, kärlek, umgänge och närvaro. För så vill man ju också ha det hela livet. Att vi tar hand om varandra och att man får känna värme. Och vara med i gemenskap. God jul på er. Tomtemor, det är min gamla mor, det
Och hon är 214 år gammal och hon stickar fortfarande. Och jag bad henne om att hjälpa mig att göra en liten julklapp till Pärlan. Ja, för jag kan inte sticka. Nej, det har jag aldrig lärt mig. Och sen när vi var på Röda Korset, ja, då fick jag reda på att hemsticket, det är årets julklapp det. En värmande julklapp. Och då tänkte jag på Pärlan. För Pärlan har inga vantar. Så Pärlan ska få ett par vantar utav mig som kära tomtemor har stickat. Titta, titta. Vad tror ni? Tror ni Pärlan blir glad för de här små vantarna? Ja, det får vi hoppas. Men jag måste göra en paket. Och då har jag hittat det här fina pappret med små tomter på och små rådjur och fåglar. Och det är så grant. Det ska jag ha till julklappen till Pärlan. Och ser ni vad fina färger det är på de små vantarna. Ja. Går jag in och gör julklapp på de fina vantarna. Pärlan, ligger du i min koklåda? Ja, jättemysigt. Det är massa tecken och filtar. Ja, men vet du vad vi ska göra idag? Nej. Vi ska koka gröt i den lådan. Koka gröt i den här lådan? Ja. Nämen. Jag ska visa dig. Det kommer att bli jättebra, ska du säga. Du är tokig, Peter. Man kan inte koka gröt i en låda. Ska vi se? Ja, det vill jag se. Nu ska jag visa hur man kan koka gröt i en plastlåda, en så kallad koklåda. Man börjar göra precis som man brukar. Idag så ska jag göra, nu ska vi se här, 2 portioner med gröt. Och då tar jag vanligt grötris, 1/4 deciliter ris. Vi ska ha 1,5 deciliter vatten. Har jag kokt upp i vattenkokare. Det sparar ganska mycket ström, vet ni. Lilla gryta. Och 1,5 deciliter till. Så där sätter jag det på plattan. Och där låter jag den koka upp. Med ett lock på. Nu tänker ni kanske, men Petra, ska du inte ha något salt i? Jo, lite salt får man ha. Kryddmått kanske, sådär. Det kokar nu, Petra! Ja, det kokar ju nu. Då får vi ta en liten sked. Skynda dig! Det kokar ju över! Kom och kokar över, sådär. Rör vi runt och så sätter vi på locket. På med locket! Ja. Nu ska det koka i cirka 10 minuter. Ritch, ratch, filibum, bum, bum, filibum, bum, bum, filibum, bum, bum. Ritch, ratch. Nu Pärlan, nu är det klart. Titta, nu ser det ut så här. Nu har det gosat ihop sig med riset. Är det gröt nu? Nej, nu förstår du, nu ska det hända spännande grejer. Det här, sådär, lagom. Nu ska vi slå i mjölken, förstår du. Nu ska vi ha mellan 3 och 4 deciliter mjölk i det här. Så jag slår i 1 deciliter. 2 deciliter. 3 deciliter. Stod det mellan 3 och 4 deciliter. Jag tar 3,5. Petra? Ja? Tomten? Ja? Han får ont i magen. Han äter gröt nu. Det har han inte fått förut. Varför får han det, tror du? Nej, får han ont i magen? Han har inte ätit för mycket gröt. Nej, jag vet inte. Han säger att han får så ont i magen. Han har inte haft för mycket socker och kanel på då. Jag vet inte. Hur han äter? Tomten och hans mage. Han är inte laktosintolerant. Vad sa du?
Det är inte så att tomten har blivit allergisk mot laktos. I mjölk finns det något som heter laktos, förstår du? Och vissa människor tål inte det. Jag ska lägga i lite socker här. Och det tar man precis så mycket som man tycker om. Precis så mycket socker som man tycker om. Ja. Sådär. Och så ska vi låta detta koka upp, förstår du? Det här. Nu kokar det. Oj. Då tar vi bort den från plattan. Oj, ja. Vad det kokar. Det kokar det jättemycket. Ja, kokar det jättemycket här. Det kanske kokar. Nu ska du få se. Nu kommer det att bli spännande. Vi rör runt en sista gång. Sådär. Sådär. Nu kokar detta lite grann. Fortfarande. Jag sätter på locket. Ja. Sen lyfter jag den gosiga filten. Och sen har jag förberett här. Det här är en helt vanlig plastlåda. Finns en filt, tjock filt i botten. För säkerhets skull har jag lagt ett tjockt grytlock här. Nu sätter jag ner min lilla låda, eller min lilla gryta, förlåt, i lådan. Lägger på en tjock filt till. Konstigt! Ja. Verkar lite konstigt. Funkar det verkligen? Ja, och sen ska jag bara sätta på locket så det blir alldeles tätt här i förståndpärran. Sådär. Amen. Nu ska den stå här tills jag är sugen på att äta min gröt. Kanske om 2 timmar eller om 5 timmar eller om 7 timmar. För ingenting kan hända i den här lådan. För den bara kokar färdigt. Den kan inte brännas, till exempel. Jag kan kolla när den är färdig sen. Man kan alltid lita på den, Pärlan. Jaha, får jag smaka den då också? Du får smaka hur mycket du vill. Men du, Petra. Ja? Det här du sa med laktosfri mjölk. Ja? Kan tomten göra gröt på laktosfri mjölk då? Absolut. Det går jättebra. Då säger jag det till tomten att du har sagt det till mig. Gör det, det blir jättebra. Så kanske han kan äta gröt utan att få ont i magen. Det hade varit skönt och då kommer han ju bli ännu piggare, tänker jag. Ja. Perfekt, tar du hand om gröten? Ja, ta hand om gröten. Okej, okay. Hej då Pärlan. Hej då. Hej. Hej hej. Mm. Nu är det dags att kolla på gröten i Petras koklåda. Jag lovar ju att jag skulle hålla koll på den. Nu ska vi se om den är färdig. Men jag kan inte göra det själv. Helene, du måste komma och hjälpa mig att öppna lådan här. Vi måste kolla om gröten är färdig. Ja, jag kommer Pärlan, jag kommer. Ja, skynda dig Helene. Ja. Ska du ha hjälp att öppna den här lådan Pärlan? Ska vi se här då. Om det har blivit någon gröt här i. Den är väl inbäddad den här gröten. Och det är varmt och gott här i filten, det känner jag. Det blir spännande att se. Oj, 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 oj. Kan det ha blivit gröt här i nu? Är du med här nu då, Pärlan? Ja, öppna nu då! Ja, nu öppnar vi. Kolla. Åh, kolla det gröt! Ja, kolla. Det har blivit gröt här i koklådan. Vad bra! Då kan man ju spara jättemycket energi. Och göra gröten i den här koklådan istället för att den ska stå och puttla på spisen hela tiden. Ser det gott ut, Pärlan? Ja, och jag vill faktiskt äta lite gröt nu. Ska vi göra det? Ska vi smaka den? Och gör vi. Ja, då tar vi fram lite kanel. Kanel måste man ju ha. Och lite mjölk. Ja, nu ska vi äta gröt. Mm. Men hela jag är som en smält karamell. Tassar, tassar, djupa barna fötter som smyger runt vid jul. Tassar, tassar, var man än är så ska julen få vara kul.
vill. Jag tror inte att jag vill. Oron i min kropp måste få ett utlopp. Tänk om jag blir ensam och ingenting blir bra. En god jul är ju det jag vill ha. Tassa, tassa. Mjuka barna fötter som smyger runt vid jul. Tassa, tassa. Var man än är så ska julen få vara kul. Snön ligger vit, det känns ju fint. Dra den bara precis som det ska vara. Ute på vägen smyger en katt och slöger med på gården. Lyfter sin hatt. Tassa, tassa. Djupa barna fötter som smyger runt vid jul. Tassa, tassa. Var man än är så ska julen få vara kul. Ah, god jul. Jag heter Therese Nygren och jobbar som hälsokoordinator på mödrahälsovården i Region Kalmar. Meningen med julen är att vara hemma och mysa och träffa släkt och vänner och äta gott och umgås och ha roligt. God jul! Hej allihopa! Det är jag som är Fredrik på ICA Vissefjärda. Jag har meningen med julen egentligen. Ja, men det är väl att vi ska träffas och att vi ska ha kul och att vi ska vara snälla mot varandra och verkligen få umgås. Och så kommer ju tomten också med alla julklappar. Och det ser jag verkligen fram emot. Ha en riktigt god jul allihopa. Hej med er. Meningen med julen. För mig är meningen med julen att vara tillsammans med nära och kära. Att umgås med familjen, med släkten, träffas och ha det trevligt och mysigt tillsammans. Jag önskar er en god jul och jag hoppas ni har det trevligt tillsammans. Och mysa ihop och äter gott. Ja, hej då. Då var det min tur att fundera lite kring det här med julen. Och jag heter Pia Lindström Stenholm och jag jobbar som bild- och estetlärare på Gröndalsskolan. Och meningen med julen för mig är en tid att ta det lugnt. Medan många andra kanske stressar upp så tar jag det lugnt. Och eftersom jag håller på med så mycket roliga saker som sång, musik, dans, rytmik och bild och att jag också är konstnär. Så den här jultiden, då kan jag gå ner i varv och återhämta energi som jag sen använder och gärna delar med mig av positiv energi åt alla. Mm. Lena Joelsson Eriksson och jag jobbar i socialtjänsten på vuxensidan. Jag har fått frågan här kring meningen med julen. Och meningen med julen för mig är att alla barn ska få en lugn och fin jul. Jag hoppas att vi vuxna kan respektera våra barn. Jag tänker så här att vi vuxna behöver skärpa oss ibland på julen. Att barnen ska få en fin jul innebär inte att vi ska köpa en massa prylar. Utan jag tror att våra barn vill ha en lugn och fin jul.
utan en massa alkohol och bråk och stök. Det är en lugn och meningsfull jul för mig. Vad ska vi få lära oss idag? Vi ska göra pepparkaksmuffins med frosting idag. Vad tror du om det, Pärlan? Ja, det låter bra, ser du. Det är lite lättare att göra pepparkaksmuffins än vanliga pepparkakor. Det här kan man ju liksom smälla till och muffins, vet du, Pärlan, det brukar barn tycka kul att baka också. Ja, jag har provat att göra det en gång faktiskt. Mm. Vad gjorde du för muffins då? Chokladmuffins, såklart. Det är också väldigt gott ju. Ja. Ja. Ska vi köra igång nu då? Ja, nu kör vi igång. Du får dessa lite socker. Och vi har i äggpärlan. Ja. Och nu vet du hur det är, Pärlan. Man kanske har ägg då va, som datumet har gått ut på. Vi ska inte äta gammal mat, Pärlan. Men vi måste ju ändå kolla så att ägget är okej. Okay. Och då kan man liksom bara lukta på det. Känner du nu? Att det luktar typ ingenting. Så då är det helt jättebra att använda det. Och sen så tar vi... Hur många ägg ska det vara, Karin? 2 stycken ägg ska vi ha. Ja. Nu knäcker jag lite grann så här. Var kommer äggen ifrån, Karin? Vet du det? Men det är från hönan är det, Pärlan, vet du. Ja, det visste jag väl. Skulle bara kolla om du visste. Mm. Men det är bra att ha koll på läget här. Ja. Sådär. Och så startar vi elvispen nu. Ja. Mm. Då får man hålla för öronen. Ja, håll för öronen nu. Ja, jag gör ju det. Ja, nu startar vi det här oväsendet. Ja. Ja, nu vispar vi. Nu vispar vi. Ja. Jag måste vispa lite stund. Ja. Det ska bli fluffigt det här, vet du. Ja, skynda nu på dig. Jag vill inte hålla för öronen. Ja, jag vispar, vispar. Är du färdig? Ja, äntligen! Äntligen fick man ta bort tassarna från öronen. Mm, det var ju skönt, va? Nu ska vi hälla i 50 gram smält smör. Ser du hur fint det ser ut, Pärlan? Ja, det blir lite gulare. Ja, fina gula nyanser här, verkligen. Ja. Så här att vi ska ha lite mjöl i också, Pärlan. Ja. Men vi ska blanda mjölet med 3 matskedar pepparkakskryddor. Det är de där goda kryddorna du vet, men här har vi en sån här... Gott. Påse som är färdigblandad som vi har köpt färdigt. Ja. Och sen ska det vara i 2 teskedar bakpulver. Vill du känna vad härligt det luktar här, Pärlan? Goda kryddor. Jättegott med såna här muffins och väldigt lätt att baka liksom. Mm. Det här kan ju barn också vara med på. Och så blandar vi de här torra ingredienserna lite grann. När vi nu har blandat det här mjölblandningen här. Så ska vi hälla i det i den här ägg- och sockerfluffet med smöret. Ja. Häller vi på det lite grann så här. Och blanda nu, Karin. Ja, men vi får inte blanda för fort. Då tycker äggen att det är lite tråkigt. Då blir inte muffinsarna fluffiga. Så nu får vi blanda långsamt här. Sen när vi har blandat i de här grejerna. Då ska vi hälla på 1 deciliter vanlig mjölk. Tror du det är bra det här, Pärlan? Ja. Mm. Det brukar bli bra till slut. Ja, du är van att göra chokladmuffins har du gör. Ja. Man kan ta sitt vanliga muffinsrecept som man har, Pärlan. Och så istället för att man har kakor i så tar man bara lite sådana här pepparkakskryddor i istället. Ja. Mm. Nu har vi blandat allting. Nu ska vi inte i något mer här i, Pärlan. Nej. Nej. Utan nu så ska vi ta och klicka i den här smeten i muffinsformarna. Och sen så ska muffinsarna in i ugnen en liten stund. Brukar du ju alltid jäsa upp lite grann nu, va? Det är nog lagom... Koncentrera dig så det här inte hamnar utanför. Nej. Det kan vara lite svårt. Det här är lite pilligt, det är det faktiskt. Ja. Nu blir det så här lite kladdigt här, ser du? Vad var jag så? Ah, så kladdigt. Nej, Karin. Och så bränns det och har sig. Ja. Aja, är det inte så för dig med Pärlan att liksom inte alltid går som du vill? Någon gång kanske. Ja. Då och då. Vad gör du då när du känner att nej, nu kunde jag inte liksom? Och ibland blir man lite arg. Mm. Men sen kanske man provar igen och då går det ofta. Mm, precis.
Nu har jag lagt i ungefär en sked i varje muffinsform. För det brukar ju jästa upp lite grann, va? Eftersom det är bakpulver i. Ja. Så att de, och sen ska vi ha frosting på också. Så att ja. Vi kan inte proppa formarna helt totalt, eller hur, Pernan? Nej. Då ska vi ta och ställa in dem här i ugnen nu. Vi ser här. Så där är en 200-225 grader beroende på vad man har för en ugn. Så. Hur länge då? Ungefär en sån här 10 minuter. Ja. Man kan kolla lite. Ja. Mm. Ska vi göra lite frosting på de här muffinsarna. Här kan man ju ta egentligen lite grann vad man vill. Men jag har gjort en frosting av fjällfjost, flårsocker, vaniljsocker och smör. Som jag liksom har vispat då. Oj vad bra det går. Det där blir fint, Karin. Tycker du det? Det är roligt att du säger det, Pärlan. Små fina ormar. Ja, visst. Man vill ju vara som en liten konditor, men det blir ju inte riktigt alltid så när man ska göra något. Jodå, det där blir bra. Det duger, Karin. Ja, men det är väl bra det. Vi ska ju tänka lite good enough här i livet, ja, liksom. Ja, det blir ju perfekt ansökningsvideo till hela Sverige bakar. Kan man ha på lite apelsinskal, man kan ha lite hackad vit choklad, kanske lite lingon eller röda vinbär om man har i frysen. Man kanske har något fint strössel. Så ja. Är det en liten god så här smask efterrätt här nu liksom till Lucia-tiden så. Ja, mm. Det blir bra. Ja. Jag heter Louise Sandqvist och jobbar som folkhälsosamordnare här i Emmaboda kommun. Meningen med julen för mig är att kunna få umgås med de som man tycker om, familj, vänner. Och kunna också få tid att reflektera lite, få lite tid för att kunna läsa, ta det lugnt och återhämta sig. Sen tycker jag det är viktigt också att man kan få unna sig lite, äta gott och bara ha det skönt i, ja men kanske komma ut, vandra, promenera och ha det härligt ihop med de man gillar. Jag vill önska er alla en riktigt, riktigt god jul. Hej, jag heter Sandra Wikman och jobbar som hälsokoordinator på Mödrahälsovården i Region Kalmar län. Och meningen med julen för min del är att vara och spendera tid med människor som jag tycker om och göra saker som jag mår bra av. Jag heter Emma Sandebäck, jobbar på Sveriges Radio P4 Kalmar. Meningen med julen för mig, det är att få vila och också umgås med människor som betyder mycket för mig och som jag förhoppningsvis betyder en del för också. Det är meningen med julen för mig. Peter Leijon på Barometerns lokalredaktion i Emmaboda. Frågan som jag ska besvara det är då meningen med julen, och jag tycker att meningen med julen det är att lämna det man gör till vardags för att gå in i något helt annat tillsammans med sin familj, hur den än ser ut. Sen som troende så vill jag gärna reflektera lite över meningen med julevangeliet. God jul på er! Ja, tjena! Välkommen till individ- och familjeomsorgen. Här jobbar ju familjebehandlare, socialsekreterare och jag och min kollega som fältare. Häng på! Hej! Jag heter Jasmine och jag jobbar som fältare här i Emmaboda kommun. Mitt arbete är förebyggande, relationsskapande och uppsökande med våra barn och ungdomar här i kommunen. Och meningen med julen för mig är att träffa mina nära och kära, både familj och vänner från Skåne, där jag kommer. Så att det är det finaste och meningen med min jul.
Petra Hammar och jobbar som musikpedagog och kulturarbetare här i Emmaboda kommun. Meningen med julen för mig som har en kristen tro är såklart att Jesus föds på julafton. Men det är så mycket mer. Jag tänker mycket på människor som inte har allt som man behöver i livet just nu kanske. De som är ensamma, de som är ofrivilligt ensamma. Jag tänker att julen ska vara en tid för eftertanke, men också för tacksamhet för det man har. Och att vi tar hand om de människor som behöver vår stöd och hjälp. Lite extra kärlek och omsorg är oftast en bra grund. God jul! Hej, jag heter Karin. Jag jobbar som familjebehandlare här på familjecentralen vid den förebyggande socialtjänsten. Meningen med julen för mig, det är att få ta det lugnt och mysa, äta god mat och vara tillsammans med någon som man gillar. Hej, det är Helene här. Jag jobbar på öppna förskolan i Emmaboda, men även på Gröndalsskolan i Kalmar som textilslöjdslärare. Meningen med julen för mig är att få vara tillsammans med nära och kära. Att känna gemenskap och samhörighet, glädje, värme och kärlek. Men även en tid för avkoppling och reflektioner. Jag hoppas och önskar att ni får en magisk jul allihopa. God jul! Hej alla! Jag heter Björn och jag är kommunikatör här på Emmaboda kommun. / tomte också, ibland. Ni kanske undrar vad meningen med julen är för mig. Det bör man inte undra över. Jag är tomte och jag har varit det sedan jag var 10 år. Alltså 40 år då har jag delat ut paket. En roll jag trivs med mycket väl. Vi kanske ska resa oss upp. Jag brukar inte ligga så här på jobbet och vila. Vill ni se mitt rum? Och var är katten någonstans? Va? Jag har hört talas om att ni har en katt här som har ett fint namn som heter Per. Häng med nu och kolla på mitt rum och vad jag håller på med. Häng på. Men nu är julen här, lite mörk och kulen, men ändå så kär. Nu närmar vi oss mitt rum här på kommunledningskontoret, heter den här korridoren. Där vårt kommunalråd sitter, kommunchef, min chef Susanna, hon sitter här. Välkomna! Nu undrar ni vad en kommunikatör arbetar med. Och det ska jag säga det att enkelt uttryckt så arbetar jag med ord och bild. Nyheter, pressmeddelande, fotografi, sociala medier och filmer. Och det är ett jätteroligt arbete. Och jag vill passa på att önska er alla en riktigt god jul. Det är och även ett gott nytt år. Vad händer? Oj, vad händer? Va? Hej Björn! Här är jag! Men! Hej! Är det Pärlan? Ja! Hej! Va? Jag har ju gömt mig på din kontor! Jag tyckte det var någon som ryckte mig i mössan här. Ja, det var jag! Ja, ja, ja! Men du Björn! Ja? Var det stökigt på ditt skrivbord? Ja, det är ju så här, en stökig skrivbord är ju ett kreativt huvud. Jaså? Ja. Är det så? Det är så, ja. Ja, jag tyckte det var väldigt stökigt i alla fall. Ska du komma och städa då, eller? Nej, det får du göra själv. Okej. Okay. Ja. Då får jag väl göra det då. Ja. Ja. Haha, vad roligt att komma och se hur du har det här. Ja, barn. Vad kul att du kunde komma. Ja. Det var med en tjusig katt. Ja, ja jag vet. Ja. Nu ska jag springa bort till öppna förskolan igen. Ja, ha det bra. Ja, hej då. God jul. God jul. God jul. Hej.
Oh, det där var min tokiga hundkompis Lau. Oh, i alla fall. Ja, vad jag tycker är viktigt med julen, det är att man har roligt. Julen ska vara rolig för alla, tycker jag. Glädje. Och så är det viktigt med värme. För det är inte roligt att frysa. Nej. Och sen tycker jag att det är jätteviktigt med kärleken. Tänk, det är så mysigt att få känna kärlek och få ge kärlek. Det är viktigt för mig. Ja. God jul! Julafton, lucka 24. Äntligen! Åh, som vi har längtat. Jag tänkte vi kan väl titta in och se hur det har gått för tomten, haren och pärlan. Hur har de det idag, den 24 december, julafton? Vi ska se här. Oj, ute idag. Fint väder ju. Det är julafton idag, haren! Nej, men, ja, där sitter de ju! Hej! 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 God jul! God jul! God jul! Det är julafton! Hej, det är julafton idag! Ja, det är redan julafton nu! Och här sitter vi! Ja, här sitter vi! Det kunde man väl aldrig tro, va? Vad är du? Ja, nej, det kan man inte tro för några veckor sedan. Nej, tomten, du var ju så ledsen och deppig då. Jag kommer ihåg att jag bara låg på soffan. Tomten! Du vill inte göra någonting. Det var tur att ut dig den där dagen så du fick röra på dig och humöret kom igång. Det var bra, haren. Det var bra att du tog tag i mig. Ja, visst. Och vi har ju varit också på Röda Korset och letat julklappar. Och nya gardiner måste vi ha också. Tomte, vad tror du om det här? Träffat så mycket trevliga människor. Ja. Kommer du ihåg att vi skulle åka pulka? Ja, det gick inte bra alls. Det gick jättedåligt att åka pulka. Åh, vi hade ju längtat och hade en jättehög backe och så gick det inte. Nej, det gick inte. Men det kan vi göra en annan dag här. Ja, jag vet. Jag vill det i alla fall. Ja, du ska få åka med mig, Pallan, ska du få göra. Ja, det var bra. Men nu är det ju den där 24 december. Ja.
några julklappar då? Jag har gjort en julklapp till dig, tomten. Ska jag ha en julklapp? Ja, titta här. Titta. Och jag har slagit in en alldeles själv. Oj, oj, oj. Jag har tagit lite tidningar som jag hittade här i skogen. Ja, det går lika bra. Har jag slagit in det? Du får öppna det. Oh, tack ska du ha. Tack ska du ha. Inte på paren. Det här har jag gjort med kärlek, vet du. Nämen, vad är det? Kolla! Kolla, Pellan! Oj! Vad är det för någonting, Håren? Jag har gjort ett sånt här grytunderlägg till dig. Nej. Jo, som du ska få ha och ställa din kastrull på. Oh. Ja, så att inte det blir märken på bordet. Grytgryta? Ja, precis. Nej, men det är precis vad jag gör. Ja, och du ser ditt hjärta för att jag är ju hemma hos er nu. Och jag trivs så bra hos er. Varför är det ett hjärta på, Håren? Ja, men det är ju för att meningen med julen för mig, det är kärlek. Ja, och då tyckte jag att det passar så bra med ett hjärta. Ja, det var. Åh, så snäll du var nu, Håren. Den ska jag ha till min. Ja, jag kan äta gröt igen. Jag kan äta gröt utan att få ont i magen. Pärlan, hon hade träffat Petra. Och Petra, hon hade kokat gröt i en koklåda. Va? Och Petra sa att tomten provar. Om han provar laktosfri mjölk till gröten så ska det nog bli bättre imorgon. Det är inte så att tomten har blivit allergisk mot laktos. I mjölk finns det något som heter laktos, förstår du? Och se, det blev det. Jag provade laktosfri mjölk och det blev jättebra. Men vad bra! Jättebra! Ja, jättebra! Ja, varsågod nu, tomten! Tack så mycket, Håren! Varsågod! Och här har jag en liten julklapp till Pärlan. Ska jag också få julklapp? Och som jag har väntat på julklapp. God jul, varsågod Pärlan. Tack. Varsågod Pärlan. Kolla. Kolla Pärlan, vad är det du har fått? Vad är det för någonting? Ja, du. Det är på hemstickade vantar. Årets julklapp är hemstickat och jag tyckte du behövde värma dina tassar så jag ville ge dig lite värme med de här vantarna. Åh, tack! Det är precis vad jag behövde och vilka fina färger! Pärlan, vill du prova dina vantar? Ja, jag får prova! Ja, nu ska vi se. Fram med tassen, Pärlan! Åh, ska jag hjälpa dig här? Åh, vad fin du kommer bli, Pärlan! Åh, vad varm och godkär! Mycket skönare när du ska springa i snön när du har vantar på tassarna. Åh, fint här om det. Ja, de passar perfekt. De har min gamla tomtemor stickat. Ja, det är min mamma ju. Det berättade jag ju förr. En annan dag berättade jag det att det var tomtemor som hade gjort dem. Åh, vad fina. Hälsa och tacka så mycket. Ja, det ska jag göra. Hon kommer sen till oss. Senare idag ska jag äta gröt hos oss, du gamla tomtemor. Ja, roligt. Och här, nu har jag julklapp till Håren också. God jul, Håren. Ska jag få julklapp? Ja, den har jag gjort helt själv. Men vad har du gjort för fin? Vad har Pärlan hittat på för någonting? Vad har du gjort, Pärlan? Öppna. Skynda. Jag ska öppna. Titta, fin! Nej! Det är jag! Nej, men snälla någon! Har du gjort en sån fin? Nej, men det här måste väl ändå vara symboliken för glädjen i julen? Ja. Eller? Alltså Pärlan och svans och allting. Ja. Men du lilla goa kattkompis. Ja. God jul! Åh, att jag får ha dig! Ja, det var fin! Det var fin, Pärlan! Åh, vad fin! Titta, tomten! Jag tänker Pärlan har gjort det själv. Har du pysslat så här mycket själv? Ja, ändå har du gjort den helt själv. Ja. Det måste väl vara sista luckan i julkalendern i år, va? Ja, det är sista nu. Nu är det färdigt med julkalendern. Ja, och meningen med julen, den vet vi nu. Ja. Kärlek. Glädje. Och. Värme. Ja. Så himla enkelt egentligen, va? Ja. Ja. Och lugnt och skönt. Ja. Oh.
Ska vi inte gå in i stugan och ha lite mysigt? Vi ska hoppa in i stugan. Men jag tycker det fattas en liten sak. Ja, okej, det var. En liten mysig julesång. Ja, vi sjunger en liten sång. Det gör vi. Ja, det gör vi. Ja. Här i vårt hem känns nu allt igen. Glädjen och värmen och kärleken. En jul värd att fira, en jul som ger vila. Var ett ljus för varandra, god jul önskar vi er alla. Na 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 na, na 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 na. God jul! God jul! God jul! God jul!